melodi nummer 10. Tango, tango, text och musik, Thomas Gesson. Och vår sista artist ut ikväll är Petra Nilsson. Tanga, tanga, jag har ett snöre där bak. Ja, så ville ju då Thomas Gesson, det är han som har skrivit låten, att jag skulle sjunga från början. Men jag tänkte nej, okej, jag kan ha på mig en tanga. Men hallå, jag är skådespelare, musikalartist. Jag har varit på Broadway, på West End, på Lisanna Holto. En tango, tango kom jag ju på. Och han är ju så underbar, Thomas. Bara trycka på honom så kommer en ny låt. Pingu, Kongo, Mango. Tack, Thomas. Ska jag ta ut snusen?